Han hittades halvdöd på ängen vid ån, av kärmor på heden, och vart hennes son och åt hennes fattiga bröd, och växte upp till en träl och dräng. Och ängen kallades hittebarnsäng, och kärmor blev trött och blev död. Han släpade tungt som en lajvigen träl, sitt arbete sok och till kropp och själ. Ännu ung blev han gammal och slö. I hans öga jag såg en glimt en gång av den hjälplöses längtan ur jordens tvång, och en törst att få tröttna och dö. Han talade sällan och skrattade ej, och som fallande sten var hans ja eller nej till svar på människors tal. Han grävde jord och bar sand och sten, och vilade aldrig verkande ben, förrän kvällen kom sollös och sval. Då kröp han ihop på sin trasiga bädd och gömde sig liksom för mörkret rädd i ett kvävande ångestbad. Han vaknade ofta i pärlande svett och skall för något han ensam sett, som de unga asparnas blad. Så dag efter dag och år efter år, så blodlös och kall utan fröjd eller tår, jag såg honom leva sitt liv. Och tänkte han något vet ingen därom, ty nära hans hjärta ingen kom med böner, list eller kniv. Så föll en dag en kvällingsäng på hans huvud från berget en liten sten, och gjorde all kvällen till natt. Och sen dess var hans öga virrigt och rött, och hans gång så släpigt och mördande trött, och hans tal befängt och besatt. Ej längre bland kärror och jord han slet, men gick på vägar som ingen vet. Natt och dag i skugga och ljus, och en kväll under regntung och svartnande sky. Jag hört hur han kom till sin barndomsby och sökte sin mors tomma hus. Och han fann det men tomt och öde och stängt, och med trasor och bräder för fönstret hängt, och gården och gräsvild. Och han rev alla bräder och hinder i kras, och stirrade vilt in i rutornas glas, och såg sin egen bild. Är det mor, lilla mor? Jag vill in till mor. Såg du blixten som når över himmelen? Får det bli slagregn och åskan går? Är det inte du? Var är du idag? Det är inte mor, och detta är jag. Mor är sjuk, mor är gammal och svag. Hon kan inte gå, hon är gammal och blind. Kanske ligger hon ensam på kulen vind. Nu kärjon slår fönstret i kras, och med blodiga händer han rutorna slog, och en ruskig fläkt genom rummet drog över bitar av krossat glas.